Hej igen, som jag har lovat så jag skulle derivera numerisk derivering. Den här funktion som ni ser här nu, 3x dividerat med x upphöjt till 2 är därmed 4 när x är 3. Så har jag bestämt här att h är ännu mindre, men kanske det inte är nödvändigt kanske. Vi tar 0,1 bara. Så. Och vi får hoppas att vi får, ja, 5 decimaler rätt, men annars, vi får se vad vi kan få. Så har vi framåt då först. Så har vi f' 3. Så får vi, om vi gör så här, dividerat med 0,01 så har vi 3. Multiplicera med 3 är därmed 0,01 dividerat med 3 är därmed 0,01 i kvadrat är därmed 4. Sen subtraherar vi med 3 multiplicerar med 3 dividerat med 3 upphöjt till 2 är därmed 4. Så alla dessa skulle vi dividera. Och den skulle vi få. Okej, om jag tar fram min skärm nu. Jag ser där, så hoppas jag att ni ser vad ska jag göra. Så 3. Om jag grupperar allt det här först då, den här. Så grupperar jag den. Sen grupperar jag den också. Och sen hela den där grupperar jag. Och den här grupperar jag också. Och sen grupperar jag den. Och sen grupperar jag hela den här. Det är den som jag ska göra på i min räknare. Och sen hela den här och den här. Som ni ser har jag 1, 2. Så 1, 2 har jag där. Och sen den som är inuti. Så 3. 3 multiplicerar med 3 är därmed 0,01. Så. Sen stänger jag den. Dividerat med. Kanske man behöver inte göra det. Kan du räkna den här redan? Multiplicerar med 3,001 istället. Okej, så stänger jag den. Så dividerar jag den med 3,001. Är det 001? 01 bara. Det var fel. 01. Det är för mycket information i huvudet. Jag måste stänga den också. Så 3,01 i kvadrat adderat med 4 och sen stänger jag den. Sen stänger jag hela den där då. Så subtraherar jag med. Så öppnar jag igen. 2 stycken. Så har jag 3 multiplicerat med 3. Stänger jag. Dividerat med 3 upphöjt till 2. Adderat med 4. Stänger jag. Och sen stänger jag. Och sen stänger jag allihopa där. Finns. Dividerat med 0,01. Så ser ni att jag skulle ha 5. Så negativ 0,0888712 3, 4, 5. Det är 8 skulle det vara. Nej. Förlåt. 79 skriver jag 79 där. Okej, vi tar den andra. Bakåt då. Det tog så lång tid. Och i 4 minuter bara för att göra det. Så f' är 3. Så får vi. Gör det också där. 0,01. Så den här gången så får vi 3 multiplicerar med 3. Dividerar med 3 upphöjt till 2. Subtraherar. Nej. Jo. Adderar med 4. Subtraherar med 3 multiplicerar med 2,99. Dividerat med
2,99. Vi subtraherar den här gången. Så mindre än 3 nu då. Addera med 4. Är lika med. Okej. Okay. Så jag gör exakt samma som jag har gjort innan. Jag ska ha 3 gånger 3. Stänger jag. Dividerat med 3 upphöjt till 2. Och därmed 4. Stänger jag. Jag skulle ha stängt det också. Så öppnat och stänger jag. Sen stänger jag den. Subtraherar med. Har jag 3 multiplicerat med 2,99. Stänger jag. Dividerat med. Öppnar jag 2,99. Upphöjt till 2. Och därmed 4. Stänger jag. Stänger jag en gång till. Dividerat med 0,01. Så får vi en annan negativ 0,08863. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 2. 3, 4, 5, 6, 7. Jag tar 7. Aha, den första tog jag bara 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och den noll är det sista. Det är därför jag tog inte det. Okej, nu tar vi central. Så f' 3 är lika med. Tar jag 2 multiplicerar 0,001. 0,01. Så har vi 3 multiplicerar med, vi tar lite högre, 3 multiplicerar med 3,01, dividerat med 3,01 upphöjt till 2, addera med 4. Subtraher med 3 multiplicerar med 2,99. Det är centralen då, centralkvoten. Sen 2,99 kvadrat. Och därmed 4. Är lika med. Okej, okay. Jag gör exakt samma som jag har gjort innan. Jag öppnar parenteser och stänger. Så jag öppnar 3 stycken direkt där, så har jag 3. Multiplicerar med 3,01. Stänger jag. Dividerat med. Öppnar jag. 3,01. I kvadrat, addera med 4, stänger jag. Stänger jag. Så att det blir hela. Dividerat med. Öppnar jag 2. Så har jag. En subtraherar med, ja, precis. 3 multiplicerar med. 2,99, stänger jag. Subtraherar med. Dividerat med. Förlåt. Öppnar jag 2,99 i kvadrat. Addera med 4. Sen stänger jag. Sen stänger jag en gång till. Dividera med 0,02. Så fick jag negativ 0,08875611. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, vi får se vilken av dem är närmast med 5 decimaler då. Och då tittar jag på här nu. Jag ska ta fram min skärm fortfarande. Där är min skärm. Så gör jag så här, shift 4. Så får jag katalog där. Som jag har tagit innan i min genomgång. Och då skriver jag den. 3x dividerat med, öppnar jag, så har jag x upphöjt till 2, adderar med 4, stänger jag den. Och sen tar jag kommatecken och så skulle jag ha 3 som är x. Så jag skulle få 0,8875. Jag skriver den riktiga här nu då, 5 decimaler, negativ 0,08875.
8, det här är nog. 7, 5, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nej. Sen ska vara 6 här. Så, det är bara 5 decimaler vi skulle titta. 1, 2, 3, 4, 6 där. Så om vi tittar på den som kom nu då. Och det här central som är 0,0 negativ. 7,6 ju. Här är det. Så om vi sätter in, om vi omvandlar, nej, avrundar den, det blir 6. Så det är central kvoten som är väldigt bra med allting. En annat sätt att använda central är att om ni får veta vad är f' av er bokstavrum använt. Ska vara att kolla så att jag säger inget fel. Har de kollat 4f' eller y' 4,5. Så det är ingen skillnad. Så vill man inte, förut när vi tar k, så tar vi y sub 2, så tar vi y sub 1, dividerar med x sub 2, så tar vi med x sub 1. Men det vet inte vi vilken är x sub 2 och x sub, y sub 2 där nu. Det är den som vi ville ha ju. Så för att få den så kan vi använda central istället. Så tar vi den som är bredvid till höger, så tar vi med den är bredvid till vänster. Okej, så har vi 9,1. Vi fortfarande med y uppe. Så 9,1 subtraherar med 5,6. Dividerat med 6,5. Subtraherar med 2,5. Så har vi 2,5 där. Så jag har visat, jag ska visa här. Så 9,1 dividerar med 5. Inte dividerar, så tar jag med 5,6. Och sen dividerar med 6,5. Alltså x-värdena då. Så tar jag 2. Så får vi 0,875. Vad säger den till oss? Den säger till oss att om du har vid ögonhöjden 4,5 meter. Så får du förändringen, det synsträckan ökar med 0,875 eller 0,9 meter. Eller kilometer va? Jo, kilometer per meter. Så kilometer per meter. Okej. Så det vet inte jag om det blir högre. Naturligtvis det blir ökar sträckan ännu mer kanske. Ja, därför att ju högre man går så det blir längre sträckan man ser. Så ni ser att centrala kvoten är det den som de efterfrågar egentligen. Men det finns naturligtvis om du vill använda miniräknare, det går att använda som jag har visat innan. När vi ska gå igenom grafritande räknare och derivatorsvärde. Så kommer ni också lära mer om det. Men just nu använder vi den här ändringskvoter som vi har här. Framåt, bakåt och central. Och lycka till, jag ska gå igenom alla frågor i boken. Vi ses då.